Tjena, välkommen till Övrigt Glas, den svenska ölkanalen. Nu ser jag att kameran lite sned, men det skiter vi, det får bli en sned dag idag. Sitter här och peppar inför fredagslive. Det skiter ni, för det här avsnittet kommer jättemycket senare, det är skitsamma. Då ska vi testa en belgisk brown, en Grand Cru från Brasserie Des Rocks. Ja, uttalet, ytterst tveksamt. Belgian Special Brown Ale. Jag köpte en och en till för att lagra. Det blir nog ingen lagring, de går åt nu helt enkelt. Det är lite så man jobbar, det står väl på belgiska här. Ja, så I don't. Läser det. 9,5%, jag köpte den via någon privatimport, Susan Hayesan. Tråkig lilla kapsyl. Jaha, vad har vi här då? Ställ den nära så att jag kan peta ner den. Brun typ. Lite jästoner, bra skum förresten. Lite jästäppel, klassiskt jäsäppelton skulle jag säga. Belgisk brown ale, okej. Nej men vi kör väl, tjena. Det måste där va. Abbey Des Rocks Grand Cru has a rich complex fruit aroma of cherries, golden raisins, peaches and assorted dried fruits laced with honey and caramel. Smooth rich flavors, refinement of cherries dipped in caramel, finishing with notes of dried chocolate, roasted almonds and a hint of molasses. Okej. Det där kan vi bara stryka och glömma, för det är ju inte sant. Kanske lite russin, kanske lite daddelton, men det blir sött och kvalmigt och inte alls någon vidare balans och trevlighet i det här. Antiuppsnittet ligger på 3,78, vilket för mig är helt obegripligt. Kommer jag knacka in den här på en trea? Nej, det kommer jag inte göra. Kommer jag knacka in den på en tvåa? Kommer jag vara så sur som en tvåa? Kanske jag är. Ja, nej men det är jag. Jag tycker inte att den är särskilt trevlig alls, om jag ska vara ärlig. Den är helt off och smakar bara... Jag hade kunnat ha gjort den här bättre själv typ. Jag kunde ha slängt i lite äpplen och bara tråkig malt och lite sött. Nej, den är för tråkig. Det här är inte... Jag kommer dricka upp den, det är inga konstigheter. Men, ja. Så pass. En tvåa. No, not for me. Tjena. Thank you.